Örnsköldsvik, Fjällrävens center Modo ska inom kort begå hemmadebut mot nykomlingen Karlskrona. En rad förväntansfulla supportrar på plats. Till slut då så kan Modo efter det långa anfallet som det såg ut genom Grundström ta ut pucken. Kyle Wilson. Fanns driv på kassen genom Hataja. Stolpen, nytt läge, Hataja vänder runt, 1-0 Modo. Intressant att se hur Karlskrona reagerar här på bortaplan i underläge. Westlund som spelar bort mot Gartner, pucken ner mot Söder. Kristoffer Söder som tittade mot Wiklund, valde istället ett annat alternativ. Här Wiklund, kvitterat! Karlskrona har kvitterat, gick inte ens minut. En minut så har Wiklund kvitterat till Holmbergs glädje. Bra gjort av Källman, bäddar för Westlund. Pucken som ligger fri för en sekvens, men han får tag i den, Reideborn. Och Karlskrona närmast just nu ett ledningsmål. Ny slarvig passning, då kan det komma 2-1. Så iskallan är Jesper Olofsson som på målskyttsmaner hanterade den här situationen just som en sådan. Farlig styrning av Emil Pettersson. Dennis Persson får igenom skottet. Styrningen betyder 2-2. Modo har kvitterat. Går ett sus när Bobby Butler tar hand om pucken. Hemmapubliken redan på det klara med nordamerikanens snabbhet. Kyle Wilson. 3-2 Modo. Ja, då har Kyle Wilson presenterat sig för hemmapubliken också. Ja, inga mål i nummer ett överläge så här långt i den här matchen. Fernström i trångmål. Olofsson. Här kommer 4-2. Thomas som tar hand om det där misstaget från Fernström. Ja, dödestiget misstag här från Linus Fernström. Butler som försöker få in pucken. Absoluta farligheten. Här kommer Butler på nytt. Skröder. Butler är beredd. Här får Butler läget. 5-2 Modo. Bobby Butler. Naturligtvis de flesta lagen eftersträvar man just att hålla motståndarna så här på utsidan. Här kommer läget ändå när pucken studsar in. Den är pucken är i mål. Det är reducerat. Mattias Guter gör sitt andra. Och då får vi kanske lite liv i den här matchen. Karlskrona som går för 5-4. Här kommer läget. Det är reducerat. Nilsson. Och då är det 2,5 minut kvar av den tredje perioden. 10 sekunder kvar. Kan man trycka in något på kassen? Bruyette. Thomas i skottlinjen och då kommer Modo reda ut den här stormen som kom mot slutet. Men Modo håller undan.